mina vänner, nu ska jag åka till garaget. Tobias ringde, han och Karl är där. Ingen Volvo, åker BMW. Ställa av Volvon ganska snart. För nu börjar all snö försvinna. Och jag har bara vinterdäck på den, inga sommardäck. Så ja, då är det ingen idé att använda den. När man har den här bilen. Så att, jag kommer när vi kommer till garaget. Taket. Ja, du måste ju fimpa hela skiten och svetsa om allt. Kapar ju stolparna. Eller så kapar man längs. Går det inte bara att göra något hemmabygge? Liksom bara skära ur en ruta och trä ner skiten? Jag har hört folk som har gjort det, men det blir ingen bra tydligen. Se om den hamnar i. För det finns ju olika modeller. Om du sätter in i 740, alltså, då är jag imponerad. Det finns ju olika modeller. Det finns ju den här och sen så finns det ju glastakluckan som man bara kan trycka upp så här. Det är ju manligt att det är el alltså. Jag menar, den jag hade med vev, det var ju ett helvete. I 740. Ja. Det är ju typ där det tillfället den här, om man tar en sån här. Det där är ju lyx. Byta från. Men det satt på en Volvo alltså. Men det borde inte vara så svårt eftersom du har ju några jävla piggar där som du kan bara trä in. Det är ju bara att svetsa någon skit. Man måste byta taket. Nej, du får ju hiva i motorn nu. Och sen måste du få en gula att fungera till 1 maj. En månad på det. Ja, för den när jag får lägenheten. Då ska du komma förbi bara. Med den där. Ja. Och sen börjar det ryka som fan. Va? Det rasar motorn där. Jag tror det finns varv på den. Vad är det? Det finns varv på den. Komma upp i varv, det är bara. Nej, men att han slår runt, det är då. Taikon Brothers. Hur missar jag den här när jag klick in? Mm. Ja. Det är så mycket skit annars. Ja, det. Vi kan ju se att den här toningen. Kolla här. Ser man? Nej, man ser fan inte kameran. Här kanske man ser. Ja, där ser man. Mm. Det har varit lite dåligt. Han gav upp. Den här toningen. Han ska lämna in den. Är din farsa duktig på sånt här? Ja, han var för. Han jobbar på bil, han var ju bilmäck. Jag måste ju få se. På kameran syns det inte. Det här är bra att ha. Jag ska skruta. New York. Jag ska fan skaffa en sån och ha en bil. Vet du vad du skulle göra? Du skulle ju fan... Du har en liggade jävla klippväck när man... Och så mycket jävla ljus som det bara går. Typ såhär bilen börjar brinna så har man det såhär uppgjort sen. Okej. Dödsfall på palldragare. Repa bilen till sådana. Är mugghållaren original eller? Ja. Det finns ju 3 stycken. Och sen så är det i handsfacken och de suger. Det finns 3 mugghållare alltså. Ja, där är det 2 och sen de baksätter då, har du några där? Nej, det är ju de i mitten som man. Men är det någon flashigt eller är det normalt? Nej, armsöder heller. Mm, jag tror inte det. Jag tror det är faktor. Kolla. Jag tror faktiskt man kan ha grejer i, typ där papper och sånt. Det här är ingenting. Men du har på framsidan, är det inte så att du kan trycka? Jo, men det här är typ papper och sånt här, tror jag. Det är liksom ett fack. Jaha, det är ingen man håller. Man kan typ stoppa in grejer. Ja, det var dåligt. Det var dåligt.
det är säkert andra dina för sent. Jag vet inte om jag ska göra med papper. Knark. Ja, det är också. Om man vet. Helvete vad degen har i. Det är bara 10 för fan. Stor det. Det är väl 30 toaletter kanske. Mm. Jag tror du behöver köpa en sån här grej. Som du har. Mm. Det är fett. Varför då? Eller man bygger. Belysning. Belysning. Var ska du beställa där? Vad fan beställer jag? Beställ inte på Wish bara. Nej. För då får du betala jättemycket. Ja, vad heter det vi visste? Jag beställde för samma som dig. Ja, precis. Men det har lagt ner. Nej. Men det kostar ju, det var ju inte dyrt alls. 150 spänn. Det var fan värt. Fan, vad ska du ha? 250 kronor. 50 kronor. Är det bara jag som har sett det här? Jag har suttit en gång. Jag har suttit två, tror jag. Oj, fint. Nyår, då fick ingen åka in här. Det var ett jävla röj. Det ligger någonting här ute på. Det har varit ju snyggt med mattorna, det kan vi säga. Men sen tänk när man har rött så här porr. Då kommer de bli så här. Rött porr eller? Då kommer det reflektera. Som jag har i min bil. Jo, för fan. Jag funderar på det här, men jag vet inte. Vad fan är det här för något? Det är något litet skit. Köp in en röd bara. Som polisen sa till dig. Rött får du inte ha här. Syndes det? Inte ens framåt. Ja. Vad fan är detta? Tänder. Eller? En gammal powerbank eller? 4G står det. Jag ser. Vänta, jag vet, tror 4G jag bara. Här. Hur öppnar man den då? Nej, jag trodde det var ett USB-minne, men det var det för fan inte. Jo, det är det för fan. Eller? Mm. Drar jag i särskilden. Jag tror man vrider upp någonting. Jag tror man det är ett USB-minne, tror jag. Man gör på något sätt. Kolla vad det är i det. Gör det för fan. Vi har ju fan en dator. Det kanske är tomt, eller? Det är musik. Yeah. Smöla. Sieg Heil! Vad är det? Vad fan? Jävla mycket som... Linus Svenning. Mats Helmer. Gå tillbaka då och kolla. Tata. 1-2 Aina. Varför? Men hämta här kabeln och slå på den där. Ja, det var kopplade. Vad sjukt. Det var inga bilder. Det här är från datorn, va? Ja. Det är bara musik, alltså. Nu har du ju gratis musik. Gratis musik, alltså. Men starta den där. Starta den. Det är det viktigaste. Och så startar du den där lilla kuben. Vad fan är den då? Den där. Vilken? Den till höger. Ja. Det är 30 jag ställde in den på. Ja, det skiter jag i. Vi talar bara till konten. Gå in på sig här. Agent Bulldog. Pitbull form. Den där kommer du ha i, du kommer ju ha den där i bilen och spela musiken. Jag kommer ha den här inne och spela. Ja, men körde inte du med USB-minne på någon bil du hade? Golfen. Nu har du ju ny musik.
smöla. Det går inte bara att spela. Den här har jag hört innan. Mm. Nej, det var inte den. Går inte att shuffla. Oj! Lundsmed. Kugnäs. Kugnäs. Ja. Ska vi be oss? Oj, nu tutan. Audi jävel. Tycker du på knappen? Börja på och kör säkert. Nu är det lite mörkt, jag visar en porrig grej med BMW'n. Boom. Lysen i handtagen. Det är soft. Sen kan jag visa det vi snackade om förut. Belysningen på golvet. $250. Styrs med fjärka. Det är ganska nice. Ja, vi hörs då. Hör av dig imorgon när du ska hit. Han säger inget. Hej, hej. Oj, nu varvar han.